välkomna till Pluras magasin. Idag är det julbord som gäller. På bordet ska vi duka upp julens läckraste maträtter. Och under bordet, där ska jag hamna. Ja, och dagens första gäst, Carl Bildt. Tycker du om julen, Kalle? Nej. Nu är det ju så här att jag slutade fira jul när jag var 6 år gammal. Så man kan säga att jag har vuxit ifrån det där tramset. Men du har väl inte vuxit ifrån glöggen, hoppas jag. Ja, nu är det ju så här att jag dricker bara rödvin. Ja, vilken tur, för det är det enda jag har att bjuda på. Och dagens andra gäst är Carola. Wow, oj, underbart. Tack till mig själv. Härligt att vara här. Känns det så att säga så mycket bättre nu? Wow, ja, det känns precis som så mycket bättre. Där drack vi också hela tiden. Ja, det var ett härligt program. Och dagens sista gäst är Alvin. Vad är du känd för egentligen? Jag vill vara din soldat. Ja, men självklart kan du vara det. Och det här, det känns så fantastiskt. Plura kök, det är ju helt fantastiskt. Oj, vad händer där då? Vad fort du pratar helt plötsligt. Vad vill du? Du förstår, jag bara rappar. Snackar rytmiskt på rim om du förstår. Det rimmar ju inte på slutet, Alvin. Det gjorde inte det. Alvin, du har ingen koll. För dina rim i din rapp, de är lika med noll. Ja, där satt den, Kalle. Alvins rapp var alldeles för slapp. Slapp. Ja, men då är vi alla överens. Strax ska vi laga mat, men först ska ni få se när jag köpte julgranen. Ikväll ska jag bli full för julaftons skull. Ja, tjenare Pilla. Tjenare Flura. Har du någon grön till övers? Självklart Flura. Sa du grön eller gram? Tack men nej tack. I år blir det en röd jul. Jag hör vad du säger Flura. Ja, tackar. Skål. Skål. Tack för vinet. Varsågod. Och tack för granen. God jul. God jul, Flura. Ja, mina gäster har redan börjat med julbordet. Hur går det med pepparkakshuset, Carl? Ja, det går bra. Och hur går det med julrimmet då, Alvin? Jag har jobbat hårt på alla rimmen, så jag är nu klar med alla rimmen. Ja, kära vänner, då är programmet slut för idag. Tyvärr... Va? Nej, men det kan ju inte stämma. Nej, men det är ju Carola vecka. Nej, Carola, så intressant är du inte. Det här programmet är faktiskt kortare än vanligt. Ja, om ni vill se mer av mig så ska ni ställa fram en tallrik julgröt och ett glas rött vin på julaftons morgon. Och håll utkik i skorstenen. Och gröten, den kan ni behålla. Skål och god jul på er.